Melinda Jacobs bekräftar förändringen med E-Type bara dagar efter bröllopet. För 2 veckor sedan stod de där, Martin, E-Type, Eriksson och Melinda Jacobs, och lovade varandra evigt tro och kärlek i Vadstena klosterkyrka, med vänner och familj närvarande. Instagram var sprängfyllt med glada bilder från den stora händelsen, och Melinda Jacobs hade svårt att samla sig när hon skulle beskriva känslorna från den historiska dagen. Funderar och funderar vilka ord jag ska använda, vilka är stora nog, tillräckliga? Vilka kan beskriva den magiska dag vi fick uppleva i lördags omringade av så mycket kärlek? Jag är så lycklig och tacksam, tar nog några dagar att landa och hitta dom, skrev hon i ett inlägg. E-Types och Melindas smekmånad. Tillsammans med dottern Isadora tog de sedan sitt pick och pack för lite smekmånad i Venedig. Staden var precis lika magisk som Melinda och E-Type hade hoppats på och de var onekligen nöjda efteråt. Venedig var precis så vackert och romantiskt som vi föreställt oss. Vi hade fantastiska dagar tillsammans med ljuvlig mat och tid för varandra, skrev Melinda och delade med sig av ännu fler bilder. Melinda Jacobs avslöjar namnbytet. När Expressen träffar Melinda Jacobs på bokmässan i Göteborg, i samband med lanseringen av sin andra barnbok, Ett hem, bjuder hon på ytterligare detaljer om bröllopet. Allting blev verkligen perfekt. Men när man har en sådan stor fest brukar det alltid vara någon som spårar ur, eller någon som blir osams, slåss eller blir för full. Men det var verkligen inte det. Det var en sådan genomsyrad fin stämning under hela festen, säger Melinda Jacobs och avslöjar även att hon bytt namn. Jag kommer att lägga till Eriksson.